Tjenare allihopa! Tjenare allihopa! Idag ska vi lite Maltekonare! Och Noah har precis rebirthat, så vi ser här uppe. Jag har ett, och den nya uppdateringen också. Ja, så man får lite mer bättre när man rebirthar nu, så att det inte är onödigt rebirthar. Så ja, ifall ni tycker om detta så får ni gärna likea. Vi satsar på 25 prenumeranter inom sommaren, så att om ni skulle vilja se någonting mer från oss, skulle det vara jättesnällt att tryck på prenumerera-knappen och likea alla videos. Så ja, men då kör vi här Maltekon, och då måste jag köpa det här. Det är mycket grejer man kan köpa här för 40 000 liksom. Bam, och bam, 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 och bam. Ja, så då kan man köpa sitt pris här. Och det är typ en sim... Nej, det är en... Jag är inne av det här för att det... Kanske en simma, nej, det är inte säkert. Nej, jag tror det är typ en trampolinpark. Ja, tror du? Eller typ en lekplats kanske där. Så ja, jag tror att det är nog lekplatsen. Min... Herregud, mycket grejer. Det kommer mycket saker man kommer behöva köpa i detta stället. Men så det är kanske att jag har fått lite pengar som jag har stått av kvar. Och sen finns, kommer en gunga, kan man köra gungan? Nej. Så det är inte jättebra för mig, det kan åka lite grann där. Jag får köpa lite grejer här inne. Massa såna här cirklar. Kan man gå ner på något sätt? För att det fanns en grej i det här. Kan jag såg. Vem? Och då är det här stället klart. Och då är den här våningen också klart, tror jag. Ja. Bam. Och sen köpte man isen och sen kan vi gå upp till nästa våning här. Och jag får mitt brev här. More progress. 5 av 8. Woho! Det här känns ny, att den här rapporten känns mera bättre än förut. Ja, jag tycker också en bättre ut. Så där, lite lampor, lite bam och bam. Nu börjar det bli lite tider här, men jag borde nog köpa lite mera stores. Bulmore General Stores, okej. Okay, bra att jag fick det också. Bam och bam. Så nu går vi bort det här och kollar vad man får få av den här grejen. Purchase and Store, jag köper väl General. För det var min bästa idé. Boom. Någonting... Jag måste trycka så, och sen köper vi den här. Bulmore Food or Beauty Stores. Food or Beauty Stores. Jag köper... Ice Cream Store. Bam. Då går vi över till den här och kollar vad jag kan få för något. Bulmore Clothing or Electronic Stores. Ja, jag har ingenting, så jag får köpa beauty, för att om jag köpte ett General Store så skulle de inte tycka om det, för att de vill inte ha det. Bulmore Clothing or Electronics, just det. Bulldest General och Food Store, så får jag rappa beauty där igen. Och det var ett eller massage. Okej, okay, Bulmore Clothing och Electronics, okej. Okay. Jag köper clothing här. Bam. Och då har jag köpt alla de här rummen här, och nu måste jag köpa ut, eller köpa alla de här grejerna. Och det kanske jag inte kommer att ha råd med, för att jag har inte jättemycket pengar. Bam. Jag måste köpa lite månafärg där. Så då var det här så är det klart. Och då måste vi köpa lite grann här borta. Nej, inte den här butiken. Det här är ju en pet store. Get dogbone. Okej, okay, vilket bra ben. Okej. Okay. Köper vi de här grejerna här i det här ice cream store, bara väl. Ja. Ni kanske kommer ihåg från förra videon att de här ice cream är gigantiska, men liksom större än sitt huvud. Jag kanske inte kommer tillräckligt mycket för de här. Kanske.
Okej, tur. Ja, tillräckligt med typ en miljon över en dag, så att det gjorde inte jättemycket. Här kommer ta en podcast refreshed. Vad skönt. Jaha, jag fick bara så bubblor också nu. Ja, det gör väl inte jättemycket. By shade display, okej. Bam, bam, bam. Och nu har jag nästan inga pengar kvar, men jag kanske kan kollekta. Jag kan kollekta 2 miljoner pengar, så att jag tror det kan vara tillräckligt mycket pengar. För att jag klarar alla stores på den här våningen. Så ja, jag måste springa dit bort nu. 217 000 för då displayen. Och det är rummet klar nu, det sista rummet på den här våningen. Plant och bam, bam, bam. Och den sista. Get bam. Get terrible massage. Ja, det gör inget. Ja, nu går jag lite okonstigt. Herregud. Jag är som en idiot när man ska höra en sak. Nej, vad ska jag göra? Det är så skönt. Det var men jag måste kolla på marken. Men kostar den här typ 2 miljoner eller? 1,2 miljoner. Då har jag råd av det. Det här är ett stort ställe. Här kan man köpa checkout sen. Och jag kan ha råd av det. Och bam! Och vad finns mer än att det här är kanske typ ett supermarket eller någonting. Ingen aning. Men vi får se. Ja. Jo, jag tror att det är typ ett supermarket. Ja, så att ja, nu måste jag gå och hämta lite pengar här. Han köpte en Fedora av mig. Vill ni också ha? Du har sådär glass. Jag vet inte om du är egentligen. Han köper någonting här. Purchase. Oh, en hatt! Jag köpte typ nästan samma som han gjorde jag. Han är väldigt snabb på att gå. Han går i alla fall, men inte snabbt. Jag blir snabbare än han, för han är slö. Alltså, min bomben. Jag kan leta 2 miljoner pengar här igen. Och då ska vi sticka tillbaks och köpa lite grejer här. Ja, jag köper lite grann på den här sidan. Så att lite ost, lite mjölk och lite saker här finns det ju. Bam, bam. Och då var den här sidan klar, nu måste jag köpa lite grejer till den andra sidan. Bam, jag har 460 000 pengar kvar nu. Så ja, Noah snackar inte jättemycket i den här videon. Hoppas ni har mig ganska bra, för att jag vet att det kanske inte har mig jättebra, för att min mic är lite weird ibland, fast i min förra video så fick det mycket ganska bra. Så jag hoppas att det funkar bra i den här videon också. Jag har 1,7 miljoner och den där kostar 800 000 så jag kan köpa den. Bam. Och de här grejerna är inte så jättedyra, så att det är ganska enkelt. Oh, bam. Vad ska man köpa nu? Jo, den här grejen går jag på. 956 000. Jag råkar säga lite fel, men det gick ändå. Jag tjänar 34 000 i minuten, i sekunder med jag. Så det är ganska bra. Och bam, 131, alltså jag var lite pengar ifrån där. Jag går på en fot här, gör jag. Nu har jag 600 000 pengar, så jag kan köpa det här foundation, det heter fountain part. Och här borta jag har nu finns det lite plantor. Och här borta finns också lite plantor. Och här finns nästa våning, eller inte nästa våning, det är golvet som jag ska köpa där. Och så kostar den här 6 miljoner kronor för den här jag glömde på det, någonting sånt. Rullband. Ja, just det. Och det här är Noah, fast en snubbe som har köpt lite hörlurar. One stod spa! Jag kommer sitta bredvid han. Tjena, han är så kort. Ja, jag måste
få in lite mer pengar. Nu kan jag köpa floret, sen måste jag vänta lite pengar. Tills jag ska köpa... Jag vill ha 93 000 pengar. Va? Jag har 93 000 pengar. Och jag kommer att gå till Noah och kolla hur hans hus är. För han bor granne med mig. För jag såg hur han rebirthade. Och de har lagt till en rebirth leaderboard. Hur många rebirths har de? 43 rebirths. Och 7 rebirths den här veckan. Herregud. De måste grinda det här spelet. Men då går vi till Noahs. Han är på våning 2 i alla fall. Han rebirthade ju idag. Och ja, då han har ju fått 5 nya stores. Och ja, jag kan gå på våning 2 fast där han har köpt så jättemycket på. Jo, han har köpt allt ändå. Han har lite massage här. Han har lite fresh catch. Lite fiskar eller get fish. Ja, fisk. Och han måste ha 3000 för en sån där grej. Här kan man köpa lollipop. Så är den här lollipoppen. Den är väldigt stor, den är större än mitt ansikte. Och här inne kan man typ köpa smoothie. Och ja, den har ingenting i sig eller något. Jag ser en par rosa. Jo, den har jättemycket i sig. Okej, okay, kanske jag så lite fel. Det är ju så. här inne kan man få shine. Vad såg jag? Man kan börja glänsa. Ja, vad fick du? Ser jag ju på dina ben, typ. Ah, det är så snyggt, ja. Och ja. Kolla. Nu ska vi kolla på någon när jag ska köpa nästa våningen. Woohoo! Så nu måste vi nog sticka hem. I alla fall jag sticka hem och kolla, för jag har köpt 3 miljoner pengar. Och det tror jag faktiskt. Bam. Jag önskar att jag skulle springa lite snabbare, men jag får gå hem. Det är helt... Jag hörde på musiken. Och det var ganska kort. Jag fick 9 miljoner pengar här faktiskt. Så då kan jag gå upp här på våning 6 och köpa den här exploratorn med prismusen. Och ja, då har jag ganska mycket pengar här. Då kan jag köpa en ny shop här. Build more electronics food store. Jag köper en food här. 777 000. Det är ganska mycket pengar. Så då går vi över till den här. För jag har inga pengar till, fast jag kommer kunna köra ihop pengar. Pengar! Och då har jag 1,9 miljoner pengar. Och jag har fått ett prov på Ball Progress. Från 6 av 8. Bullmore Electronics och Clothing Stores. Clothing Stores får det vara här då. Och det här kanske blir allt från den videon. Det kanske inte är den längsta videon, men det finns inte mycket mer att köpa videon. Det har sett mycket pengar. Så då får vi höra i nästa video och ha det så bra och subba och likea. Hej då.